civilisationen fallit isär. Yhä vem är som han? Lyktaren nimek vår kynnys fick bossin. Vi lyckade ragam no han bötsi often. Fyrtoisuten allt i ständen. Fyrtoiset huvudsmjöret mediterraneanis. Till grund geineset lykit civilisationa. Lisses olles ymmuk kuiks meitis. Ollis civilisationa fallit isär. Yhä som häsen höll. Vi likreran nimek vår kynnys fick possen. Under äckjärn tausa se under allt krulan. Egyptysana ampaira kadir. Inte adost hyndul nu inte det. Että käkjus solne hysterier. Ona ykigendir mer egeanus sexius. Fekt som stekir rorisi som fallir.